previously on Hardline. This is where Kai's phone wound up. Dawes' corporate HQ. Now, I used to hang with some folks that have an auto dialer. It's like a safe cracking robot. Boomer says you got a machine that can brute force any combination lock. Stoddard say he'd pay 250 grand for you alive. I have relatively good news. Yeah, she's pretty and banged up, but I can fix it. We are going straight to Miami. Radios, uniforms, C4, scuba gear, harnesses, cable trolley, and one safe-cracking robot. So we're good, right? We are good. Let's get to Miami. Wait. We gotta give this place one last sweep. We don't want to leave anything incriminating behind. Okay. Let me know when you're ready to go. What the fuck is that hissing? Shit! Oh, shit! You thought you could hide from me, Mendoza? I taught you everything you know! Keep going, Nick. God damn it, shoot this prick! Oh, Gunja. That's some bad luck. Bye-bye. Nick! Damn it, Kai! Yeah, sorry. It's Dawes. What, you want to answer? Say hello? Straight to dead guy voicemail. Wait, what are you doing? Dawes is gonna probably want an update. I'm sending him one. Tyson, where the hell are you? You should have come out of there by now. It's been over an hour. Maybe he got lost. There's a sign on the door that leads to the tank. How hard could it be? Hey, guys. Sorry, I got lost. Where the hell are you? Finding the water tank was easy. Finding the drainage, not so much. More pipes than a church organ in there. Hey, Tyson, man, stay away from the cameras. Relax. All they're seeing is a hard-working window washer. Get the cable ready. We're moving in. Minimal radio contact from here on out. Got it. Hey, the Dawes have put his office in a more evil-looking building? Be glad he's in that building. Otherwise, we'd be screwed. Wait a minute. Does every skyscraper down here have a water tank at the top? Most of them. Keeps them from rocking during hurricane season. Man. Between his biometric elevators and all the bulletproof glass, Dawes must think that penthouse of his is pretty much impregnable. I guess we'll find out, won't we? Come on. Tyson's dropping the cable any minute. Here, I got another one. These fireworks kind of suck. There's the van. Give me a minute. Come on, kind of on the clock here, Boomer. Yeah, I know. One thing. Are you guys really sure about this? A little late for that, isn't it? Look, I'm just asking. Look, if I was gonna have a million gallons of water dropped... 200,000. Or 200,000 gallons of whatever, I would want someone to make sure I'm safe. That's all I'm saying. Hey, you got another way up to that penthouse? I'll take it. And blowing out that stabilizer tank was your idea. Hey, it seemed a lot more doable when we weren't about to do it. Tyson's back on schedule. Give me the C4. Here. Got a peanut butter and jelly sandwich in here, too? Well, I could write bomb across it if you want. Come on, let's get this over with. Get the cable to the boat. Man, I ought to be up there with the brute. You want to trade jobs? You know, actually, I think I'm good. Have fun. Nice try. Thank you.
you want to get a look into the lobby, the parking garage on the right. Take a guarded office on the fucking 4th of July. We got like twice. Looks like it. Then we need tonight. Loading back. We guard what we get paid to guard. Boss man says how many guards he wants. Boss man only has so many dollars to go around. Twice. And lots of guards. It's math. It's business. Officers at the MPD stepped into a city full of strangers. Our job was to find the criminals before they found their crimes. Some called it aggressive, I preferred to call it proactive. The men and women under my command exemplified the definition of Miami's finest. If you violated the covenant you made when you put on that uniform, we took care of you. If you transacted in drugs, we took care of you. And I don't mean in a nice way. Yeah. Fucked up, Dawes would read you his book. Put that thing down, man. There's a reason nobody bought it. Nick, want a good laugh? Check out Dawes' memoir. Ett larm där borta som jag hade tänkt att vi ska ta hand om. Det finns åtminstone ett bevismaterial till här. Larmet är taget. Vi ska försöka att inte... Fan! Jag hade hoppats på att jag skulle kunna göra det här någorlunda tystare, men tydligen inte. Nåväl, det är deras problem. Där har vi dem. Ja, kom igen, jag vill bort från den här kameran. Eller tre magasin kvar. Så, ladda dem. Frågan är om det är någon idé att fortsätta ha en ljuddämpare på den här skiten. De är nedkämpade. Okej. That I can figure out this code? Det tror inte jag, men vi prövar. Varenda kod lyckas han på första försöket. Think Dawes knows we're coming? Maybe. But not how we're coming.
Men det här är jätteirriterande. Kan vi bara hitta vart bevismaterialet är? Är det kameran som är bevismaterialet? Det här börjar bli en väldigt frustrerande tradition. För det är inte vapenlådan. Det verkar inte vara kameran heller. Ah, dokumentet vid kameran. Men jag tror faktiskt att jag vill byta vapen här. Jag tror att vi ser till att jag har något litet... Alltså jag överväger att plocka på mig ett hagelgevär alltså, men... Jag är inte övertygad om det vore det rätta. Eller så kan vi köra... Jag vet att jag övertänker vapenvalet en hel del. Nej, vi kör en 416 helt enkelt. Full stridsladdning. Så skiter vi... Om vi behöver skjuta någon tyst, då gör vi det med tasern. Och vi har alla bevis här. Bra. Then we go to 20. Hit him from above. Nice. So tell me, what'd you do for 4th of July when you were a kid? You know, put fish sauce on hot dogs, watch stuff explode. Fisk sauce låter jätteäckligt. Tyson, we're on 20. Welcome to preferred outcomes. I'm outside a corner office. Oops. Looks like it's under construction. We're on our way. Det där visade sig faktiskt vara till min fördel i alla fall. Vi kan plocka den här killen tyst nu, hoppas jag. Ingen idé att försöka göra det här. Så, då går vi och skannar dokumentet. Antagligen någon som vill ha lite favors. Vi ser till att hålla vapnet på den här killen ifall han vänds om. Käft! Om du behövde vända dig om så var det fel tidpunkt att göra det. Vi plockar alla här bak först. I den mån vi kan göra det. Vi kollar också om det finns... Yes, det finns mer bevismaterial här. Se till att fånga in det. Inte för att det spelar någon roll nu. Man skulle kunna argumentera att bevismaterialet skulle kunna användas för att frikänna mig. Men jag har begått så mycket brott på senare tid. Så att det skulle nog inte göra någon skillnad. De skulle bara säga du åker in för de brotten du begick sen du kom ut istället. Jag menar, vi snackar faktiskt flertal mord här. Med tanke på att det här är visserligen... privat säkerhetsbolag. Det är visserligen ett privat säkerhetsbolag, men det är liksom fortfarande personer som formellt sett är anställda för att sköta lag och ordning. Så, vi ska se om det finns lite mer bevis på den här våningen. Okej, vi har en person här som tydligen är efterlyst av polisen. Lite ironiskt, man kan tycka att Preferred Outcome skulle ha samma scanner som vi. Men problemet är att om de fortsätter röra sig på det där viset så kommer vi snart hitta någon av dem vi har neutraliserat. Och det är åtminstone 4-5 pers här. Han kommer åt mitt håll i alla fall. Vilket gör honom lätt att neutralisera. Han har ingenting på sig. Jag går åt det här hållet och neutraliserar killen som är upp mot höger.
Så ja. Där har vi en. Jag tror att vi kan plocka honom tyst och försiktigt. Vi kollar om vi inte kan göra det här. Vi plockade honom. Tyson said he was in the corner office, right? Japp, yep, vi hade den där killen. Nope. Han skulle någonstans, antagligen till någon annan stad. Vi drar upp på övervåningen, det känns som att det kan finnas mer bevis där uppe någonstans. Japp, yep, antagligen här någonstans i något av de här. Det är ingen annan, ingen poäng med att behålla kontoren i dugligt skick. Nej, antagligen så är det antingen under oss eller ner eller ovanför oss. Så jag skulle gissa på under oss faktiskt. Antagligen det här rummet. Eller på något av de här skrivborden. Nej, inte på det här skrivbordet. Det här börjar bli frustrerande. Kan... Ah, det gäller tydligen där också, så vi får se vad vi kan göra åt saken. Vi bryter oss in. Och hoppas på att vi kan gå ut samma väg. Here, Wilmer packed you a lunch. Hey, you know I actually haven't robbed a place in probably 8 days. Hey, you sure you found the right pipe? I'm sure. And I think you two are nuts. Jo tack, det tycker jag också. Let's get upstairs. Now comes the fun part. Dawes relies on that private elevator to keep his penthouse safe. Boomer did say it was unhackable. Good thing we're not hacking it. Ah, det fanns kontor här uppe också. You two Aquanauts can blow the charges anytime. 10-4. Det här var vapen. Och där är sista fallet. Det handlar tydligen om... Oh. Och vi har fått några nya battle rifles. Och sista beviset är... Där borta. Nu tänker jag faktiskt göra någonting som... kommer vara lite halvt irriterande för den som tittar på det här. Jag kommer springa ner och byta vapen. Men först så ska vi i alla fall ta casefile och den casefile powerplay. Rourke's pulling jobs around Miami and LA with someone named Big Eddie, whoever the hell that is. Probably bank hits. With the resources and firepower they're packing, there's not much else worth their time. When he's not robbing banks, Rourke hangs with Lily Kang and even secured Dawes's blessing to kill Lily's husband Henry. With Kang gone, the happy couple takes over the Los Angeles drug trade. But I got to Kang first. Looks like they owe me a favor. Då har vi egentligen bara ett enda fall kvar att lösa. Det är preferred outcomes. Vi har några till här som dokument som vi behöver hitta i episod 9. Sen några till i episod 10. Så vi byter helt enkelt upp oss till HK-51. HK-51 är en ett fantastiskt vapen som i princip är om du tog AK-4 och kortade ner den. Jag kan dessutom inte ens sätta en kolv på det, vilket gör hela övningen ännu roligare. Egentligen skulle jag vilja ha det grepp som gav mig mer kontroll, men just nu finns det inte så mycket som vi kör bara Vertical Grip.
Och vi ger det ett Splinter Urban Camo. Så det här vapnet är väldigt kort, mycket skada. Väldigt roligt att använda. Och det tog mig ett tag innan jag fick det, så vi kör på det. Det är också väldigt mycket 80-tal. Att korta ner en GT på det här sättet och mer eller mindre blanda med en MP5 ansågs i princip vara en vapensmedsdröm. Ah, vi har alla bevis vi behöver här. Vi tar oss in i hissen. Och nu börjar den roliga biten. You sure about this? Hey, if we want that money, I have to push this button. Right. Back in LA, you told me to trust you, and I did. And look where that got you. Say, relax, Kai. It's gonna work. I have no idea if this is gonna work. Then I guess it is my turn to trust you. Do it. Känns som det finns massor som kan gå fel med den här planen. Tydligen gick inget fel. Dock är jag lite förvånad över att hissen är kvar, men... Jaja. Vi får hoppas att det inte blir oceansäsong snart. Det är faktiskt inte helt tråkigt det här. Det är faktiskt rätt nice att... liksom bara glida upp i ett ointagligt valv. Men jag skulle inte vilja vara en person som dök upp där nästa morgon och upptäckte att hela valvet är fyllt med vatten. You good? Yeah. But we better let Tyson in. Ja, innan vi gör det så ska vi hitta mer bevis. Doubt it. Dawes wouldn't want any cops around here. Jag tror faktiskt att vi gör så här att vi monterar en ficklampa på den här bössan. I'll find something to open the doors. En dator. Yep. Caymanöarna. Bara några miljoner dollar. Anytime. Nej, han, du får vänta. Jag är inte klar här. Det är mycket möjligt, men jag är fortfarande inte klar. Det var en hel del av hans böcker i den här hyllan. Väldigt många. Sinnessjukt många. Lustigt nog är det inte de böckerna som är beviset. Även fast det hade varit kul om så var fallet. Alltså det känns... Ah, det finns ju en våning till. Jag är en idiot. Så det är övervåningen vi ska ta en titt på. Och det var inte kamerorna, men kanske någonting vid hans säng. Så ja, det var väl allt. Enligt den här är det i alla fall allt, så vi kör på det. Nu ska vi bara hitta ett ställe att släppa in Tyson på. Eller ska vi bara slå sönder fönstren? Det fungerar ju också. Here we go. Well, it's nice to see you're both still alive. I'll say this, for a former cop,
Herregud, det finns flera av hans böcker. Varenda bokhylla i hela lägenheten verkar vara fylld av hans böcker. That is a $24,000 coffee table. You know those magazines for rich people that no rich person actually reads? I subscribe to all of them. Unlike you two bivalves, I have an appreciation for the finer things. Hey, come on. Just get the brute working on the vault. Okay. Spräng kommer. Where the hell is it? Oh, shit. Good question. Okay, everybody look around. Vault's gotta be here somewhere. Det är nu man kanske ringer telefonen, men... Pushback. Det här fungerar utmärkt. Something tells me Dawes read a lot of comic books as a kid. All right, here goes. Okay, there, that, that. That should do it. Utmärkt. Okay, brute, do your thing. You're not gonna keep an eye on it? It's not like it needs encouragement. Fin Payday 2 referens där alltså. Guys, I got bad news. Let me guess. Company. How many? You remember my worst case scenario? Oh, bummer. Yeah. That many. All right, they're coming. Get ready. There's weapons in Dawes' office. Set up for these guys. Traps, explosives, anything you've got. Yep, they're gonna be coming at us down those hallways. We need to slow these guys down. Nick, if you've got trick mines, set them up now. Faktum är att jag hade tänkt att springa och hämta trick mines bara för det. Tripmines är små och ättliga och trevliga. Så, Tripmine. Tripmine. Oh. Här kommer hon. Japp. En bekämpad. Jag litar på att de där minorna täcker min flank nu. Förkortad AK4 gör jobbet. Behöver lite mer ammunition bara. Så, påfyllt ammunitionen. Påfyllt trip mines också för den delen. Oh! How much longer for the brute? I don't know, maybe it'll beep when it's done. You know, like a microwave. Plane comer. Oh shit, they cut the power. Get ready, more coming. Fan, vilken svag ficklampa de satte på den här... Ja, uppenbarligen. Vi plockar på oss ett flir tvåsiktigt till den här. Stänger av lampan för att inte störa siktet. Vi lägger oss ner. Ett skott. Minor. Mål nedkämpat. Lamporna gör inte tillräckligt bra jobb för att störa ut. Nattsiktet. Fienden kommer ovanifrån. Att ligga still gick tydligen inte sådär jättebra. Vi kör ett byte. Jag kör G36. Järnsikten. Extra, taktiskt lyse. Muscle break. Byteskompensator. Sen så angled grip. Alltså Splinter Urban. Då får vi en mer balanserad plattform. HK51 är inte riktigt en balanserad plattform på samma sätt. Faktum är, jag tror att vi sätter på ett PO3.
ett sådant sikte på vapen. Oh shit, they cut the power. Get ready, more coming. Jag har uppfattat. Såja. If not, check the weapons locker in Dawes' office. Targets are on. They put you. I want flanks. Go over there. Två nedkämpade. Ah, fan. Nick, over here. Over there. Yeah. That way. Let's go. Vi försöker hålla dem i kappan. Back over here, Nick. En mina. Där sprang de på minan. Där kommer en till. Vi fick dem. Jag tror vi hoppar ner till Dawes' office. Och plockar någonting bara rakt av väggen. Tydligen så har vi inte en M16A3. Jag vet varför vi inte har en förresten, så vi... Holy shit, the vault's unlocked. Time to clean this place out. I don't. Get back! Känns som att det där hade kunnat gå bättre. Kai? He's alive. Black Vest saved him. Hey, stay with me, baby. I'm right here. I'm with you. Yeah. We gotta get him out of here. Come on. The vault. Get him. He pulled the money. Get him to the wire. This way. Dawes knew we were coming. Vi väntar med det faktiskt. Vi låter honom vänta lite. Jag behöver kolla runt här lite. Men jag tror inte det är mödan värt längre. Nej, det är nog inte mödan värt längre. De verkar ha det spanat. Jag hade hoppats på att plocka upp en M16 från någon av skurkarna, men skurkarna är inte kvar. Så istället så plockar vi helt enkelt på sig en M45 med heavy barrel och ingenting annat. Någonting lätt att använda, så ja. You didn't get me. I guess not. You are interestingly hard to kill. We're not done. I'm not done. You know what? I believe that. I do. So let's make it easy. I'm at Santa Rosada. It's not far. I know where the fuck it is. Then by all means, come find me, boy. God damn it! Nick, we gotta get out of here. Jep, jag ska bara byta pistol först. Jag menar om han nu har ett helt... Så vi tar 45an, ljuddämpad. Och klar. Come on, Minda. Boomer's gonna catch you, all right? Boomer, Tyson's coming down. Clip on, I'll be right behind you. Where are they? Shit! Oh, inkommande. Hurry! There they are! You! Stop right there! Go! Go! Det här är sånt som ger mig höjd skräck, alltså. Ooh, helikopter! Ah, vi fastnade i helikoptern. Inte bra för oss, inte bra för helikoptern. Inte bra för Kai heller, för den delen. Jag håller faktiskt med om Kai i den. Okej, dåligt för oss.
Åh, herre jävlar. Aj. Det där måste ju gå. Nedkämpar motståndet. Där hade vi en M6 då. Nedkämpade. Ungefär ett mag. Säg inte åt mig att gå när du själv är fan bakom mig, kvinna. Så. Jo, tack, jag vet. Jag har bara lite ont om ammunition här. Vi rör på fötterna. Alla man ombord. Vi fick alla bevis vi behövde. Next time on Hardline. You realize this is a trap, right? Of course it's a trap. So what do you really want, Nick?